Hallå alla experimentare! Idag ska det handla om friktion. Ni vet, när två ytor möts så... Och jag har med mig världens bästa Evelyn! Hallå! Hallå! Vi tänkte nämligen åka rutschkana, bäst av tre. Den som losar varje heat får the punishment from the water spruta. För den som losar... Oh shit, det var nära ditt huvud. Jag får äta löken. Nu väljer vi matta. Jag tar en längst ner. Jag har fått napp på en matta. Ett bottennapp. Här. Nej, kolla vilken deppig. Anledningen till att den är så här, det är för att den är så fruktansvärt snabb. Ja, det har så här bränts bort. Ja, det har bränts bort, ja. Come on! En trappa till. Jag blir lite nervös av den alltså. Ja, ja, du borde vara ganska nervös. Tror du det går snabbt? Ja, jag tror faktiskt det. Särskilt med de här mattorna. Du är först, eller? Är det så? Mm. Okej, det har redan blivit trångt. Okej, nu kör vi! 3, 2, 1, kör! Ja, hur gick det? Det gick bra, men det går skitfort! Jag är beredd! Okej, 3, 2, 1... Åh, shit! Vad snabbt! Ja, okej, jag har ju fått pisk. Ja, alltså, jag tycker det gick ganska fort och bra där. Ja, kör då. Det är så rengöringsmedel i. Alltså, förbättrar jag mig inte nu så har jag ju losat det här. Om du lägger hela mattan på kanan, för jag tror du hade lite av mattan okay, på trät okay, innan. Okay. Det handlar ju om friktion här, glöm inte. Ja, nej, det har du rätt i. Så lite friktion som möjligt. Jag tycker det är lite läskigt. Okej. Okay. Syns på andra sidan. Ja, det gör vi. Ja, mycket bättre! Ja, men inte tillräckligt bra kanske. I med fötterna. Ska också ta sats så. 3, 2, 1. Och så kör vi igång! Jag kommer aldrig klara det! Nej! Men shit, du åker ju in i fotografen. Okej, hela vägen. Ja, hur gick det där då? Ja, jag är ju fortfarande en sekund efter. Ja, du måste verkligen ta igen det. Okej, okej, okej. Shit, det var nästan lite skönt nu. Jag fick ju till en mycket bättre start nu. Det gjorde du verkligen, så att jag tror att en till bättre start. Det är väl du först igen, skulle jag säga. Mm, okej. Okay. Lägg på så här dramatisk musik här. Men nu, ska vi se. Om du klarar mitt rekord. Jag har ju bäst idag. Det har du faktiskt. Men vi är också först hit. Oh, jag måste ju gå in med liksom kraft här. Oj, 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 det låter fort. 608, nej! Vad fick du? 608! Nej! Du! Lycka till, Evelyn! Åh, herre... Nej! Nu måste jag verkligen slänga iväg mig här. Förbereda mig. Jag ska vinna det här. Då kör vi igång. Där! Kom igen, Evelyn! Nej! Jag vinner, Evelyn! Vad händer? Vad händer, Evelyn? Fick du ont? Nej, lite knäna. Betyder det att jag har bästa tiden? Nej, den där räknas inte. Jo. Jag fick ju bästa tid. Jag vann ju flest gånger. 2 av 3. Mm. Så, du ska äta lök. Jag tycker du ska äta löken. Det är så dumt att båda två får straffet. Okej, okay, okay, nu kör vi. Det bränner verkligen. Kommer ha en skön andedräkt då?
Okej, kom ihåg nya klipp varje fredag. Kul att du var med, Evelyn. Bra jobbat. Ja, men ha det bra då allihop. Ta gärna en bit lök. För att vakna till. Eller inte.